Kör. Vi har på innerspår och tilledning ett Fjällhumlan. Närmast följa två Karlsivar. Vi har från tillägg sen 4 Sundbo Samurai och 7 Lånevind. Som femte S följer 3 BV Snuffe. Den följer 5 Star Elv Odin. Vi har sen 6 Sibo gången. Galopperar ledande 1 Fjällhumlan. Då har vi 2 Karlsivar till ledning. Följs i andra spår av 4 Sundbo Samurai. Sen följer 7 Lånevind galoffer 3 BV Snuffe. Pressar 4 Sundbo Samurai. Vi har 500 meter på 33,8 och en ny ledare i 4 Sundbo Samurai. Leder närmast följd av 2 Karlsivar. Som tredje häst följer 7 Lånevind. Sen följer det som fjärde häst 8 Lorino. Efter en lucka 5 Star Evel Odin. Sen följer 6 Jibo Kongen. Vi har längre ner sen 10 Solfredman. Invändigt galopperar 15 Haugestad Friggen. Galopperar för 13 Bjellegutten. Sen följer 12 Bargnista. Efter en lucka har vi 14 Esping, 1 Fjällhumlan, 13 Bjellegutten och en avslutande. I klungan avslutas av 15 Haugestad Friggen. Men i täten 4 Sundbo Samurai. Börjar varvet på 30,9. Har drygt en längs ledning närmast följd av 7 Lånevind. I kön galopperar 1 Fjällhumlan. Ut på slutvarvet med 4 Sundbo Samurai. Snett på utsidan 7 Lånevind. Ryck på ledaren 2 Karlsivar med sen i andra paret utvändigt 8 Lorino med som femtes följer 6 Jibo Kongen. Sen har vi längre ner på innerspår 5 Star Elv Odin, 10 Solfredman. I tredje spår har vi 12 Bargnista. Får nu i rygg 14 Esping och klungan avslutas sen av 13 Bjellegutten. De är ute nu på den sista bort i långsidan med 4 Sundbo Samurai i täten. Under press nu av 7 Lånevind. Vi har med som tredje stotta Lorino. Sen följer 6 Jibo Kongen. Vi har via spåren 12 Bargnista. Följde sin rygg av 14 Esping. Det är mindre än ett halvvarv till mål. Galopp för 8 Lorino. Vi har 7 Lånevind nu i täten. Den går in i slutsvängen i 10 meters ledning närmast följd av 6 Jibo Kongen. Vi har sen via spåren 12 Bargnista, 14 Esping. 250 meter till mål. För 7 Lånevind, närmast följd av 6 Jibo Kongen. Vi har sen efter en lucka 4 Sundbo Samurai längre ut i banan. Har vi sen 14 Esping, men inne på upploppet har vi 7 Lånevind. Så närmast är 6 Jibo Kongen. Mindre än 100 meter till mål, det är 6 Jibo Kongen. Men vi har långt ut sen hastigt 14 Esping. Det är 6 Jibo Kongen, långt ut 14 Esping. Det är 14 Esping som går fortast. Vi får 14 Esping.